Alldeles strax så möter du en av Wallraffs sportreportrar i sin hemmiljö. Men först ska vi vända oss till våra kvinnliga lyssnare. För det är ju inte lätt att vara kvinna idag. I en värld full av sminktips, bantningsmetoder och lösbröst kan man behöva hjälp att sålla bland intrycken. Wallraff har tagit hjälp av tv-personligheten Tilde de Paula som ska ge oss några tips. Tilde de Paula tipsar om arbetslöshet. Hej, det är Tilde. Om du är tjej och arbetslös och lite hängig, var inte det. Tänk på att du kan använda tiden till någonting positivt. Hej då! Det här är P3. Wow! Nu ytterligare ett tips från Tilde de Paula till våra kvinnliga lyssnare. Tilde de Paula tipsar om komplex. Hej, det är Tilde. Om du har komplex för att du är tjock, ha inte det. Se det som någonting positivt. Hej då! Ni lyssnar på Klippa. Så var det återigen dags för våra kvinnliga lyssnare att lyssna extra noga. För här kommer ett tips från Tilde de Paula. Tilde de Paula tipsar om ätstörningar. Hej, det är Tilde. Om du är tjej och har anorexi eller bulimi, ha inte det. Tänk istället på att det är viktigt att äta. Eller att inte äta då. För mycket alltså då. Eller om... Hej då! Det här är P3.